Jag har aldrig reflekterat över känslan av att behöva förlora sin bästa vän. För det var han ju. Rand var verkligen min bästa vän och min närmsta familj. Och det är kanske inte så lätt att förstå tomheten som uppstår om man själv aldrig har sett en familjemedlem dö. Om man aldrig har sett den där grå färgen i ansiktet på någon som tynar bort. Den där tomheten av att alltid ha någon hos dig, men så är han plötsligt inte där. Det finns mycket jag vill säga, men samtidigt så vet jag inte vart jag börjar. Kanske ska jag börja från början. Jag är en person som alltid har dokumenterat allting i mitt liv. Ända sedan jag var barn och oavsett vad det har handlat om. Och framförallt att filma har varit ett sätt för mig att hålla koll på mina känslor och kunna hantera mina känslor. Det har varit liksom ett sätt för mig att utvecklas som person och bli mer medveten om den jag är. Men det är väldigt annorlunda att prata om och reflektera över sorgliga händelser. Men det är nog också just det som krävs för mig för att jag ska kunna läka med tiden. Jag träffade Rand när han var 1 år gammal. Han föddes 2016 på sommaren och det var samma år jag träffade Magnus, min sambo. Och Rand var en väldigt speciell katt. Han var otroligt social, så han var ju med mig dygnets alla timmar. Om jag satt och pluggade vid skrivbordet så låg han i mitt knä och sov. Om jag satt och tittade på TV, på någon film, så ville han liksom vara med och titta. Och om han vid något tillfälle inte fick följa med mig in på toaletten till exempel, ja då blev han väldigt upprörd. Då kunde han liksom sitta utanför och krafsa på dörren för att han ville verkligen vara med hela tiden, vad man än gjorde här hemma. Och man kan se i många utav mina videos också att han alltid ville vara med på ett hörn. 9%. Så här har jag alla mina filer och så som jag lägger in på datorn och börjar redigera. Och här har jag alltid en katt framför mig. Kolla vad söt han är! Oh my goodness! Jorandis. Åh, vad härligt att vara här. Ja, så härligt att gosa, va? Så det var väldigt, väldigt mysigt att han var så pass social och alltid ville vara med. Rand var en katt som också var otroligt snäll. Och det säger förmodligen alla djurägare om deras djur, men han var verkligen otroligt snäll på ett sätt som jag aldrig har varit med om tidigare hos ett djur. Och jag vet att det var unikt för jag fick höra det många gånger av veterinärer och djurskötare också som träffade Rand att oj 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 vad snäll katt du har. Man kunde göra vad som helst på honom i princip och han var alltid liksom så accepterande. Och han litade på en till 100%. Det är också det faktumet att jag aldrig har hört Rand morra eller fräsa i hela hans liv. Det kunde liksom komma en katt ute i trädgården men han kunde bara sitta och titta på den katten. Han var verkligen väldigt unik. Och det gör det också så himla svårt att säga farväl till honom. Vi upptäckte att Rand var sjuk sommaren 2023. Och det var väldigt diffusa symptom. Jag märkte det inte. Utan det var Magnus som märkte och jag kan ha lite skuldkänslor för det. För det var ju jag som spenderade mest tid med honom. Jag var liksom hemma största delen av dagarna. Och han var med mig hela tiden, Rand. Så jag känner ibland,
varför upptäckte vi det inte tidigare? Så det som hände var att Rand började andas lite snabbare med magen, med buken. Och det ska ju inte en katt göra. Och vi började räkna andetagen och han andades 80 andetag per minut. Och en katt ska andas 30 andetag per minut i vila. Så vi tog honom till akuten och efter ett och annat besök så konstaterades det att han har en hjärtsjukdom som heter HCM. Och de kunde också konstatera att han har hjärtsvikt. Så veterinären röntgade honom, röntgade hjärtat och de kunde se att väggarna var förtjockade. Vilket gör att hjärtat blir ganska stelt. Det får svårt att pumpa runt blodet. Och om inte hjärtat riktigt kan pumpa iväg blodet så stasar det ut i lungorna. Och då får han svårt att andas. Vi träffade en kardiolog, en hjärtspecialist, som sa att Rand har högst ett år kvar att leva, max. Men hon trodde att Rand kanske bara har dagar kvar att leva. För det var så pass allvarligt. Hon tänkte att han kommer inte orka hänga med länge till. Men där hade hon fel. Det fanns inget annat Rand ville än att få hänga med oss. Han ville inget annat än att få vara med oss, vad vi än hittade på här hemma. Så trots sin hjärtsvikt så stabiliserades andningen. Han fick mediciner uppenbarligen och de la vi bara ner i maten. Den ena medicinen behövde vi inte ens försöka gömma för han åt den ändå, bara vi la den på maten. Det var som att han visste att jag behöver äta det här om jag ska orka hänga med matte och husse idag. Så han mådde ändå bra trots omständigheterna. Han lekte, busade, klättrade högst upp i sitt träd som vi har här hemma, som går upp i taket. Han gosade och myste med oss och hade jättebra aptit. Man hade aldrig kunnat tro att den här katten har hjärtsvikt. Någonting som jag kan tänka på ibland när jag fick reda på att han har problem med hjärtat, det var ett annat tillfälle för länge sedan, långt innan vi visste att han var sjuk. Och det var när Rand hade varit ute i trädgården. Och han hade ätit lite gräs. Och då hade det här grässtrået fastnat i halsen eller i näsan på honom. Så han hostade lite grann men han fick liksom inte ut grässtrået. Så då åkte vi in till veterinären med honom. Och de sövde honom och tog ut grässtrået. Allt gick väldigt bra. Men det här är någonting som jag tänker på ibland. För man ska ju inte söva en katt som har problem med hjärtat. Så jag kan inte sluta tänka på, var det här som utlöste hans hjärtsjukdom? Så just det där var ett tillfälle där jag önskar att jag hade vetat. För hade vi kunnat göra någonting annorlunda då? Jag vet att man inte ska övertänka för mycket på vad man kunde ha gjort annorlunda. Man ska inte tänka tillbaka på saker och ting för man visste ju inte bättre. Men nu i efterhand så har jag kunnat reflektera mycket över Rands hälsa överlag. Och jag har tänkt på att han hade det nog ganska kämpigt redan från början när han föddes. För Rand var nämligen den enda kattungen
som överlevde födseln. Han hade ett syskon, en syster fick han. Men hon överlevde inte, utan hon dog redan som bebis. Och det har fått mig att reflektera över att Rand kanske inte... Han kanske inte hade de bästa generna liksom, redan från början. För sen när han blev äldre och växte upp så utvecklade han också en del allergier. Han blev allergisk mot spannmål. Jag tror att det var just vete också, för att på sommaren så var det som att han hade lite pollenallergi också. Och då misstänker jag att det var just gräspollen som han var allergisk mot. För proteinstrukturen mellan gräspollen och vete i mat, i spannmål, den proteinstrukturen är ju väldigt lika, så då kan han förmodligen ha haft någon korsallergi, misstänker jag. Men det spelar egentligen ingen roll exakt vad det var. Huvudsaken var ju att han kunde må bra trots sina allergier. Men det var också en sån aspekt som jag har tänkt på, som liksom har adderats upp till det här med hans hälsa, att han förmodligen inte... Han hade mycket problem liksom. Mycket problem, men ändå så måste jag säga att han hade tur i oturen. För vilken tur att medicinerna fungerade för honom. För hjärtat. Det är ju inte alltid kroppen reagerar på mediciner, men för Rand så gjorde det. Och det var en sån otrolig lättnad att de funkade för honom. Så trots att han var sjuk så kunde han fortsätta hänga med ett tag till. Och det var också en slags lättnad att vi visste nu att han var sjuk. Så vi var förberedda på att en dag kommer han inte finnas med oss. Och den dagen kan bli ganska snart. Men det visade sig att Rand ville hänga med länge. Längre än vad vi eller veterinärerna någonsin hade kunnat hoppats på. Dagar blev till veckor. Och veckor blev till månader. Och du vet, det sägs att en katt har 9 liv. Och Rand gav oss 9 månader. Han gav ett liv vid varje månad för att kunna vara med oss. Och kanske hade han gett oss mer än så. Kanske hade han levt ända upp till ett år. Om det inte vore för tumören. Vi upptäckte en knöl, en böld på halsen på Rand. Först så höll den sig i samma storlek och Rand verkade inte ens bry sig om den, utan den fanns bara där och vi höll koll på den. Men sen så växte den ganska snabbt, ganska aggressivt och blev större, och det märktes att Rand tyckte att det var ganska irriterande, för han började klia på den här bölden liksom, och det blev ett sår. Och det här såret, det kunde läka en dag, men så rev han upp det nästa dag, och till slut så ville det liksom aldrig läka, så det blödde, det här såret. Och vad är det för någonting som växer aggressivt, som är ett sår som inte vill läka? En utbuktning i huden. Någonting som sticker ut. Det är cancer. Det är symptom på cancer. När vi först insett att den här tumören hade växt så tittade jag och Magnus på varandra. Det behövdes inga ord, vi visste liksom att det börjar närma sig slutet. Men till och från så hade man också den här förhoppningen om att ja, men det kanske ändå läker. Det kanske inte är en tumör. Det kanske är
någonting annat. Fast hade det spelat någon roll? Det var fortfarande ett öppet sår som blöder och som Rand tyckte var jobbigt. Så vi behövde fatta ett beslut. Ett beslut om att behöva säga farväl. Farväl till min bästa vän, ty nu är du i katthimlen. Där är du omringad av ren eufori och den nalkas frihet som inte återfinns på jordelivet. Du lämnar en tomhet i mitt hjärta, en blick i tomma intet, och jag blundar och inser att du inte längre finns här. Det är en sorg att se dig lämna mig, och enbart kvar är dina pälstussar virvlandes omkring på soffan där du brukade ligga, fastklistrade på mina kläder som jag brukade rolla bort. Men nu krävs det inte längre mediciner för att du ska kunna andas, och jag är lycklig över att kunna överta din smärta. Så nu tar du ett sista andetag, och jag hoppas att du inte hör hur jag gråter.